Galizin, Natalia Galizin, Alina Galizin, Katja Galizin. Sergej Galizin uppger förföljelse i hemlandet med risk för livet till följd, utförda av staten med avsikt att döda honom. Ni har 10 dagar på er att inkomma med nya bevis, kraft och ni kommer att utvisas från Sverige. Do you see that? Varsågod och sitt. Look at me. Your daughter is suffering from resignation syndrome. Her higher cerebral functions have been shut down. This is a defense mechanism to protect herself emotionally. Because she doesn't feel safe. Keep smiling. How can we make her feel safe when we can't stay here?